u 2 frontman Bono befann sig i Nissunder under terrorattacken i torsdags. Sångaren ska ha firat nationaldagen på en restaurang i närheten av platsen där attacken ägde rum. Enligt tidningen The Mirror blev 56-åringen och hans sällskap skräckslagna när de fick veta vad som hade hänt. Krogägaren berättar att hon såg hur folk plötsligt började springa. Personalen stängde sen ner i restaurangen och instruerade gästerna att vänta och behålla lugnet. Bono, som själv äger ett hus i närheten av Niss var en av dem som gömde sig i lokalen. Tillsammans med de andra räddades han sen av polis. Och Det här är andra gången som U2s frontman är nära en terrorattack i Frankrike. Under attacken i Paris i november befann sig bandet i huvudstaden för att repa inför en konsert.